Domus betyder ju som bekant hus eller hem på latin. De klassiska varuhusen som byggdes överallt runt om i Sverige, framförallt under 50- och 60-talet. Gamla hus revs för att ge plats åt de nya stora varuhusen. Som mest fanns det över 200 stycken. Storleken och utformningen av byggnaderna fick många gånger hård kritik för att de inte passade in i stadsbilden. Och så även i Kristianstad. När Domushuset byggdes på 60-talet så väckte det många starka känslor. Den arkitekturen var det många som tyckte om och många som tyckte det var det fulaste som hade byggts i Kristianstad. Det diskuterades om byggnaden skulle nomineras till Caspar Salin-priset. Och på samma sätt som Domushuset då på 60-talet stack ut så vill ju vi idag bygga en galleria som är representativ för den tid som vi lever i idag. Till och med innan det gamla Domus byggdes så fanns här en naturlig mötesplats mellan människor, och det vill man behålla även i framtiden. Man kan säga att köpcentrum idag är som forna tiders kyrkbacke. Och det tycker vi är viktigt att förvalta och utveckla den rollen i stadskärnan. Att vara den naturliga mötesplatsen. Folk vill ha hög tillgänglighet och allt under ett tak och en mötesplats. Och en modern mötesplats är precis vad de ska få. Projektet Kristianstad nya galleria omfattar totalt cirka 85 000 kvadratmeter och kommer med sina 28 000 kvadratmeter handel att innehålla ungefär 70 butiker. Förutom handel omfattar projektet bostäder och drygt 1000 parkeringsplatser för att få plats med alla kunder. Men varför har man valt just Kristianstad? Idéerna uppstår ju genom att titta på vad marknaden ger för möjligheter. Alltså vilka marknadsområden har en potential att skapa ny handel. Sen tittar vi ofta på just tillväxtregioner. Vilka regioner i Sverige är som är mest intressanta? Varpå Kristianstad utkristalliserade sig till att vara en ytterst intressant marknad. Det som den nya gallerian tillför stadskärnan som saknas idag, det är just det alla de servicefaciliteter som kommer med. Såsom toaletter och andningsrum, bra parkeringsplatser, allt under ett tak. Man behöver inte gå ut om vädret inte tillåter det. Och att det finns ett brett utbud, det finns något för alla. Arkitekturen till det nya köpcentrumet bygger på att skalet av gamla Domus behålls som en kärna i mitten. Runt det bygger man nya kvarter och byggnader. I det första kvarteret i norr finns handel och parkering. Det mittersta blir ett renodlat handelskvarter där den befintliga Domusbyggnaden och biografen byggs in. Och det södra kvarteret kommer att innehålla handel och bostäder eller hotellverksamhet. Punkthuset är alltså en bostads- eller hotellbyggnad. Redan idag finns det i gamla Domushuset tunga ankarhyresgäster som Coop, Systembolaget, Stadium och Clas Ohlson, vilka alla kommer att hålla öppet som vanligt under hela byggtiden. Business as usual alltså. I samband med nybygget skissar biografen på att bygga fler nya salonger. En viktig del med utseende gallerian är att man får en väldigt fin integration i stadsbilden. Så mycket tanke och mycket energi har lagts på och skapa en visuellt fin byggnad. En annan fråga vad gäller utformning, så har en jättestor fråga för kommunen varit att befintliga Domusvaruhuset ligger som en kloss och en barriär mellan de två olika delarna i Kristianstad. När vi har byggt klart vårt nya köpcentrum så kommer vi att öppnat upp en gångpassage rakt igenom det befintliga huset och även en ny bro över till kulturkvarteren som de kallar det i Kristianstad, där biblioteket ligger till exempel. Och längs med kanalen kommer vi att iordningställa en park och lite strövområden och promenadväg längs kanalen. Gallerians sträckning längs med Östra Boulevarden kommer ge utmärkta tillfällen att ha uteserveringar för de kaféer och restauratörer som kommer att finnas hos oss. Det blir ju ett väldigt trevligt spanläge. Ja visst, för det ska ju vara kul att handla. Åtminstone om man frågar Sten och Ströms chefer. Jag tycker nog det är kul att handla i det mesta. Jag handlar en hel del mat. Det syns. Byggandet av de gamla Domushusen drev ju upp känslor på 60-talet. Men vad tycker folk idag om att det ska byggas ett nytt köpcentrum? Jag tror att Kristianstadborna kommer att vara väldigt stolta och tycka väldigt mycket om den här nya gallerian. Men jag tycker vi ska fråga dem. Vad tycker du, Erik? Det tycker jag verkligen vi ska. Då gör vi det.
Om Domushuset. Detta? Det är stans fulaste hus. Tack. Alltså Kristianstad är ju en sån pass fin handelsstad, så att jag tror att det kan bidra till att många tar tåget hit och åker hit från andra städer. En riktig Erik Jones-butik. Vi har ju ett stort köpområde, så det, jag tror det kommer att dra mycket folk. Ännu mer än vad det gör idag. Jag har ju många tjejkompisar som också tycker att Gina Tricot är någonting som man ofta åker iväg till för att handla kläder och sådär till. Så det skulle jag verkligen bli glad om det skulle komma att kvassa. Klädesbutik som heter Fröken Etel och som har alla kläder som jag tycker om. Det är bra. Man ska vara positiv till nya grejer. Stämningen verkar mer positiv nu i alla fall än på 60-talet. Och vem vet, kanske blir det arkitekturpris den här gången. Har du några förväntningar på... Ja, det måste bli bättre än detta. Anskrämliga hus.